Jag heter Asta Modig, jag arbetar på Skolverket som är då en myndighet som precis som Pers myndighet har som uppdrag att både främja och stödja vuxenutbildningen. Vi tar också fram kurser, kursplaner, ämnesplaner och sådana saker. Så det jag kommer att prata om idag, jag jobbar alltså på vuxenutbildningsenheten, det jag kommer att prata om idag är validering med standarden som finns inom vuxenutbildningen och inget annat. Det är det som Skolverket kan ha synpunkter omkring. Det står också en liten akronym där nere, NVL, som står för Nordiskt nätverk för vuxnas lärande. Och det är ett uppdrag som jag har på 50% av min tjänst. Och det är ett uppdrag där man jobbar omkring vuxenutbildningsfrågor. Och en av mina grupper som jag har där, jag har ett nordiskt nätverk som jobbar med valideringsfrågor på nordisk nivå. Och Per är då med som en av de svenska representanterna. Här finns det då representanter från alla nordiska länder. Så en del av det vi gör är ju naturligtvis influerat av också det nordiska och det europeiska arbetet. Men just nu ska vi förhålla oss till det nationella. Jag tycker det är väldigt spännande med det här arbetet ni gör här, och jag tror att det är jätteviktigt när ni försöker bygga ihop tillsammans för att hitta någon slags regional struktur för hur ni ska jobba med frågorna. Det tycker jag är jätteviktigt. Per använde som metafor ett isberg för att visa på vad kunskaper, hur de kan vara. Med toppen, det som syns, och det som finns under ner i vattnet, det kanske är mera okänt. Jag använde mig av metaforen bro. Och tänker mig då istället att det handlar om en överbyggnad mellan skola, utbildning och arbetsliv. För det är ju väldigt ofta så vi använder validering. Och därför så börjar jag med att visa den definition som finns i skollagen. Och den här är inte obekant, jag tror inte för någon av er. Den har funnits i en departementsskrivelse sedan 2003. Och nu finns den inskriven i skollagen. Det finns två saker i den här texten som jag har markerat med mörka, eller vad heter det, fet stil. Och det är som jag tycker är jätteviktiga. Det första är att ni behöver veta och ha klart för er, ni som inte jobbar i vuxenutbildningen, att vuxenutbildningen är kursutformad. Den ser alltså inte ut som ungdomsgymnasiet där man läser färdiga program. Utan en vuxen kan välja att läsa enstaka kurser, kan sätta ihop det så att det passar till en bransch, men har rätt att göra det utifrån sitt eget behov, utifrån vad kommunen kan erbjuda. När vi sen kommer till definitionen så står det en elev i vuxenutbildningen kan få sina kunskaper och sin kompetens validerade. Och det har jag gjort mörk text på, för det betyder i mitt huvud åtminstone två viktiga saker. För det första så betyder det att du måste vara elev. Du måste alltså vara antagen i vuxenutbildningen för att bli validerad. Det var någon grupp här som sa, hur beter man sig då för att bli validerad? Jag minns inte vem det var. Visst var det någon grupp som sa så? Ja, det var ni där nere, ja. Och det är alltså så att i Sverige har vi ingen rättighet att bli validerad. Alltså jag kan inte gå in till en komvux och säga att jag vill bli validerad. För då kommer de att säga att du har högskoleutbildning och därför är inte du prioriterad grupp. Och därför så kan du inte bli validerad. Det är så man kommer att säga. Möjligen kan jag bli det om jag blir arbetslös och kommer till Arbetsförmedlingen. Då kan det hända att de skulle kunna göra det. Men det är de två vägarna vi har. Det är den ena delen. En elev i vuxenutbildningen. Sen står det faktiskt kan få sina kunskaper validerade. Vilket ju alltså betyder att jag kan inte stå och säga att ni i vuxenutbildningen måste genomföra validering. För det måste ni inte. Men ni kan göra det. Sen kommer den text ni känner igen. Med validering avses en process som innebär en strukturerad bedömning, värdering och dokumentation. Samt ett erkännande av kunskaper och kompetens som en person besitter oberoende av hur det förvärvats. Men det känner ni ju igen sedan tidigare. Det finns ytterligare lite mer i författningsväg. Och där står det både i förordningen om att man kan bli validerad inom ramen för alla kurser eller då också inom orienteringskursen. Och orienteringskursen, den har fyra syften, varav ett av syftena är att man ska kunna bli validerad. Så det är de två vägarna man inom vuxenutbildningen kan hantera validering. Så antingen inom en nationell kurs eller inom en orienteringskurs.
Vad har vi då från Skolverkets sida gjort för att försöka bistå kommuner och utbildningsanordnare när det gäller validering? Ja, vi har tagit fram ett stödmaterial. Och här har det rått en del förvirring. Därför i svensk lagstiftning så är det alltså så att prövning och betygssättning ligger utanför valideringsprocessen. Det är så det ser ut. För att få ett betyg, jag ska visa det alldeles strax. För att få ett betyg efter en validering så ska man ha gjort en prövning. Så därför ligger den här rutan lite utanför. I stödmaterialet har vi använt oss av valideringsdelegationens sätt att resonera kring valideringsprocessen. Och det här känner också vuxenutbildningsfolket igen. Det är inga nyheter alls. Översiktlig kompetenskartläggning. Då menar vi alltså att man är bred, så här bred. Man kollar överhuvudtaget vad har folk med sig. Kommer man från ett annat land kan deras arbetsliv vara skuret på ett helt annat sätt än vårat. Alltså behöver man vara väldigt bred. Det här brukar ofta vara en studie- och yrkesvägledare som gör. Kan till exempel genomföras som samtal, kanske självskattning. Kanske att man tittar på den dokumentation man eventuellt har med sig. Alltså man gör en väldigt bred bedömning. I den där breda bedömningen så kanske man kommer fram till att ja, men det är just inom det här området verkar du ha väldigt mycket mer. Eller verkar vara sånt som du faktiskt behöver fortsätta jobba med, vill fortsätta jobba med. Då tänker jag på det där du sa att man ibland har kanske fokuserat väldigt mycket på människor som kommer från andra länder och vad de har med sig. Men det kan ju faktiskt också vara så att det är individer som behöver byta arbete av något skäl. Man kan ha varit sjukskriven, man kan ha fått en skada som gör att det jobb man har haft inte längre fungerar. Då behöver man titta på kompetenser på ett annat sätt. Då har jag kanske redan med mig en väldigt bra bunt av någonting. Men det är inte det jag kan arbeta med utan någonting annat jag ska jobba med. Den fördjupade kompetenskartläggningen menar vi då att man kan göra mot de ämnesplaner och kurser som finns i den gymnasiala utbildningen. Och det finns alltså över 800 kurser, så det finns en hel del att titta på om man ska titta på vad en individ har med sig. Men då har man ju ändå riktat in det inom något område. Är det bygg? Är det vård och omsorg? Är det kanske handel som är det som jag har mera med mig i? Då är det åt det hållet man riktar sig. Det som sen handlar om bedömningen, den kan man ju då kanske beskriva lite som två delar. Den ena bedömningen är ju lite grann, är det värt att du går upp och gör en prövning av det här så att vi sätter ett betyg på dig? Eller är det så att vi ska skriva ett intyg att du har med dig de här kompetenserna och så kanske du kan söka ett arbete efter det? Det är fullt möjligt att göra. Men för att få betyg med kunskapskraven, värderad mot kunskapskraven, så behövs det göras en prövning. Och den är då också reglerad, men inte i detalj. Som ni vet så har inte vi detaljreglering i skolan, utan vi har ganska mycket på målnivå. Vilket ibland gör att lärare och rektorer tycker att det är problematiskt. Andra tycker det är väldigt bra. Det beror lite på. Betygssättning efter validering sker inom kommunal vuxenutbildning och utbildning i svenska för invandrare genom prövning. Det är så det står. Och läser du skollagen så står det med prövning avses en bedömning av kunskaper i förhållande till uppställda kunskapskrav i kursplaner eller ämnesplaner. Det är solklart. Det är alltså det man ska mäta mot om man gör det inom vuxenutbildningen. Då ska vi se. Sen finns det en fortsättning där som jag inte hade med i första ledet och det är de här tre sista raderna. Bestämmelserna om betygssättning samt utfärdande av betyg och examensbevis i detta kapitel gäller i tillämpliga delar även vid prövning. Så det betyder alltså det sätt som ni gör betygssättning på när ni har haft en utbildningsinsats och så gör ni sätter ni betyg på en elev. På samma sätt resonerar ni. Ni har samma typ av krav på er när ni ska sätta betyg för en individ som är validerad. Och då har Skolverket också, det var stödmaterialet jag pratade om, det ser ut så här. Det finns gratis nedladdningsbart på Skolverkets hemsida. Och det finns även utskickat till alla utbildningsanordnare ett antal sådana ex. Skolverket har också tagit fram allmänna råd.
om bedömning och betygssättning genom vuxenutbildningen. Och till skillnad från stödmaterialet är fritt att använda. Det gör ni som ni vill. Det kan jag aldrig säga att ni måste använda det stödmaterialet, men det kan hjälpa er. Det här, det ska ni använda om ni inte på annat sätt kan redovisa att ni gör det här. Att ni uppnår lika god kvalitet, även om ni inte följer de allmänna råden. Har ni sett det här? Det kom ut i januari. Det är nickas glatt, vad bra. Det är knallgrönt i alla fall för att ni ska se det. Det vänder sig i huvudsak till lärare och rektorer. Och det är 6 avsnitt, precis som det står där. Och det finns en bilaga längst bak som visar på alla de författningar som vi grundar det här på. Alltså delar av det som finns i den blåa boken jag visade. Varför jag tar upp det här specifikt nu, det är alltså för att i avsnitt 1 så har vi byggt ett särskilt kapitel som handlar om bedömning om tidigare förvärvade kunskaper och kompetenser. Och där försöker vi då beskriva lite tydligare de kraven som vi menar att även rektorer behöver titta på. Alltså inte bara att själva betygssättningen är korrekt utförd, utan vi säger så här: rektorn bör organisera och stödja arbetet med validering. Och då kan ni väl fundera över varför vi säger bör. Vi säger inte skall. Och det beror ju på att man inte måste utföra validering, eller hur? Därför kan vi inte uttrycka oss kraftfullare än så. Rektor ska se till att arbetet med validering samordnas och se till att det finns rutiner. Så att vi försöker lägga på rektorsnivå också att stödja lärare och studie- och yrkesvägledare och de som överhuvudtaget jobbar med valideringsfrågorna, att man ska få en organisation som gör att det är möjligt att genomföra valideringen. Det blir väldigt mycket lagtext, men det är det som vi grundar oss på. Sammanfattningsvis då. Så valideringen av vuxenutbildningen regleras i skollag och vuxenförordning, precis som jag har visat. Betyg sätter man efter prövning. Allmänna råden ska tillämpas vid bedömning och betygssättning. Och stödmaterialet finns och kan användas. Och då säger ju vän av ordning, hur mycket validering genomförs då inom vuxenutbildningen? Och då är det faktiskt så här att det vet inte vi. Därför att för att man ska kunna veta det så måste man ju markera det på varje enskild individ. Är ni med mig? Varje enskild individ och varje enskild kurs måste man i så fall märka ut på något sätt att den här individen är validerad på den kursen och halva den och lite av den. Och därmed blev utbildningen kortare. Så det finns ingen statistik på detta, utan den statistik som finns, den tar vi utifrån uppföljningen av yrkesvux. Och då antar jag att väldigt många av er vet vad yrkesvux är, men om vi kortfattat säger att det är alltså vuxenutbildning, yrkesutbildning, men med särskilt statligt stöd. Och då står det i den förordningen att för att ni ska få statligt stöd för att göra yrkesutbildning så ska ni också erbjuda validering. Och då borde ju vän av ordning tro att 100% av alla genomför det då. Men det gör man inte. Jag vet att ni inte ser exakta siffror och det är heller inte meningen. Det här är när vi har frågat på kommunnivå. Utbrukar ni eller genomför ni validering? Och blir det i så fall så att kurserna blir, alltså att utbildningsinsatsen blir kortare därför att en individ har blivit validerad? Och då svarar kommunerna på det här sättet, och det är den listan ni ser här. Om ni tittar på den som är längst, den här stapeln, så är det vård och omsorg. Där genomför man validering i 60% av kommunerna ungefär. Men det säger ingenting om att det är 100% av alla elever i de 60 kommunerna. Det kan ju faktiskt vara så att det är 5 kommuner där det bara är en individ. Så det säger inte särskilt mycket. Och så tittar ni på de andra områdena. Det börjar med bygg där uppe och sen är det energi och så är det fordon, hantverk, hotell, industri, naturbruk, restaurang, VVS, barn och fritid, handel. Och så har ni vård och omsorg och så har ni teoretiska kurser. Här borta är 100%. Och när våra politiker ser detta, så säger de ju, och varför blir det inte mera verkstad?
Någon sa till mig här förut, vi tycker Skolverket ska ta tillbaka pengarna när man inte validerar. Ja, det har vi inte gjort. Vi har inte trott på piska på det sättet. Men det är klart att någonting lurt är det. För vi har pratat om validering åtminstone som jag minns sedan 98. Då började jag på Skolverket. Vi har pratat om validering sedan kunskapslyftet. Och det ser ut så här fortfarande. Något lurt är det. Och här kommer mina frågor som vi pratade om att man skulle kunna titta på sedan efter lunchen. Vad kan man göra inom vuxenutbildningen för att fler ska valideras? Och finns det hinder som behöver undanröjas? Och den sista frågan fanns inte med här. Nej, okej då. Därför att jag hade dessutom lagt till en fråga, men jag har tydligen inte sparat ner det ordentligt, som handlade om att hur kan ni då samarbeta för att på något sätt få det att bli mera verkstad. Därför att vi tror ju alla ändå att det både är samhällsekonomiskt viktigt och det är viktigt för den enskilda individen att kunna bli validerad, få ett arbete eller en kortare utbildningsinsats. Det här var min brandfackla som jag tänkte skicka in i diskussionen. Det där är uppgifter om mig om ni skulle vilja ha tag i mig.